Varmt välkomna hit allihop, så kul att se så många här i fullsatt lokal på detta seminarium om inflation, räntehöjningar och ojämlikhet. Vem bär skulden och var är lösningen? Jag tänkte bara kort säga några ord om oss som arrangerar det här seminariet, Positiva pengar. Vi är en ideell förening som är partipolitiskt, ideologiskt och institutionellt obunden. Vi är en del av en rörelse som heter International Movement for Monetary Reform. Vi finns i ungefär 30 länder. Och vi jobbar för ett mer demokratiskt, hållbart och rättvist penningssystem. Och vad är ett penningssystem för någonting då? Ja, det handlar ju om hur skapas nya pengar? Var det som kommer pengarna? Hur cirkulerar pengarna? Hur fungerar betalningsinfrastrukturen? Och hur tas pengar ur cirkulation i systemet? Vi sysslar med lite allt från forskning till utbildning till opinionsbildning och skriva debattartiklar till aktivism och vara runt så här på allvar. Jag tänkte bara pang på, dra direkt in i temat för det här seminariet. Jag kan konstatera att det råder ett ganska tufft ekonomiskt läge just nu för många hushåll och företag i Sverige. Under lång tid så har den privata skuldsättningen byggts upp mer och mer, och i Sverige så är den osedvanligt hög, men den är hög i många människor också. Just nu så har vi sett hur räntenivåerna har ökat under en tid. Det leder till påfrestningar för både företag och hushåll som har höga skulder. Energipriserna har ökat, kronans värde har fallit i relation till andra valutor. Vi har haft väldigt hög inflation, den är lyckligtvis på väg ner nu, men det finns fortfarande stora risker med det här. Och lågkonjunktur, där arbetslösheten ökar. Och sen har vi ju sett nu Riksbankens monsterförlust som redovisas här för ett tag sedan på mindre än 80 miljarder. Så här finns risk att det här blir den enskilt största reformen eller utgiften som regeringen som sitter nu kommer att göra under kommande åren att täcka den här förlusten. Så jag kan konstatera att det är ett ganska tufft läge för många. Så allvarligt så att chefen på Bank of International Settlement, som är så chef för centralbankernas bank, skrev ju den här debattartikeln på DN Debatt bara för några dagar sedan, att världsekonomin behöver se verkligheten i vit öga. Han säger bland annat att den finansiella stabiliteten är hotad, att skulder och tillgångspriser, exempelvis aktier och fastigheter, är högre nu än i tidigare perioder då räntorna ökat. Och det finns ju stora risker med det här. Hög skuldsättning, höga tillgångspriser, så bör räntorna öka. Det kan leda till kris och krasch av systemet. Höga räntor och finansiell instabilitet har inte skapats genom ett olyckshändelse också, skriver han i den här debattartikeln. Nuvarande läge har byggts upp under lång tid och visar tydligt på en överoptimistisk syn på den monetära politikens förmåga att träffa rätt. För att skapa långsiktig ekonomisk framgång så behöver regeringarna ta tag i de strukturella reformer som har försummats länge. Man kan ju fråga sig, vad är det här för reformer då? Vad är det vi behöver göra egentligen? Det här är det som är ämnet för idag. Vad har hänt som har lett fram till det här ekonomiska läget vi befinner oss i idag? Vem bör ansvaret för det här? Och vad kan göras? För att undersöka det här så har jag glädjen att välkomna fram vår panel här idag. Som består av Janine som är ekonomisk politisk talesperson för Miljöpartiet. Vi har Iman som är vd för Ordna bolån. Vi har Alexandra som är riksdagsledamot för Moderaterna. Joakim Sandberg som är professor i finansiell ekonomi. Och Per Lindvall som är journalist. Och Carl Stryper som är kampanjledare för Systemförändring och Klimat för Greenpeace. Varmt välkomna hit. Jättekul att ni ställde upp för den här diskussionen. Senaste 20 åren före coronakrisen så har penningmängden i Sverige expanderat med ungefär 8% per år. Det är en ganska snabb ökningstakt. Kan man fråga sig, vad har hänt med alla de här nya pengarna? Merparten av de här pengarna har använts för att köpa finansiella tillgångar. För det är ju sånt som man kan sätta som pant när man ska ta ett lån. Och det här har ju lätt bidragit till att den finansiella ekonomin har vuxit ganska mycket. Om vi kollar på börsindex till exempel, OMX30 ökat 12% per år i genomsnitt under den här perioden. Fastighetspriserna har ökat ungefär 7% per år under den här perioden.
Inte fullt lika mycket pengar har gått till investeringar och köpa varor och tjänster i realekonomin. Tillväxten under den här perioden har bara varit ungefär 2,5% och konsumentprisinflationen bara 1,2%. Det är lite intressant. Det har skapats väldigt mycket nya pengar. Merparten har gått in på börs- och fastighetsmarknaden. Där har vi sett inflation. Väldigt lite har gått in i realekonomin. Där har vi sett väldigt lite. Och den här utvecklingen gick ju något till ett absurdum här under coronakrisen. Om vi tar år 2020 så skapades 635 nya miljarder. Alltså penningmängden, den växte med 19,3%. Och ja, om vi kollar lite liknande siffror här då, det ledde ju till att börsen ökade 13% det här året 2020 och bostadspriserna 10%. Samtidigt som tillväxten var negativ och konsumentprisinflationen var jättelåg, nära noll. Men till slut nu då så har inflationen kommit i kapp. Varför? Vem är ansvarig för det här? Som han skrev i sin debattartikel så höga räntor och finansiell instabilitet det har inte skapats genom en olyckshändelse utan ja, någon har ändå ansvar för det här. Så jag tänkte fråga er här i panelen att bankerna har skapat 635 miljarder kronor. Var det här rätt medicin under coronakrisen för att lösa det här? Då? Vem har ansvar för den höga inflationen och vad borde gjorts istället? Så nu lämnar jag ordet fritt här till er. Så den som först vill göra ordet i frågan kan vifta. Professor, när jag börjar. Jo, ja, alltså det är viktigt att förstå hur man kan bedriva ekonomisk politik på olika sätt. Och det som kanske de flesta av oss tänker på att bedriva ekonomisk politik det är liksom genom statsbudgeten, politiska satsningar, höja skatter, sänka skatter och så vidare. Det här har liksom delvis, som du visar här, ersatts lite med penningpolitik istället, det vill säga att Riksbanken stimulerar. Va? Så efter finanskrisen och under coronakrisen, var har stimulanserna varit? En stor del av dem har kommit från Riksbanken. Och det har ju inneburit att vi har fått en väldigt stor penningmängd. Men andra saker som kanske borde ha stimulerats under den här tiden, som till exempel konsumenters efterfrågan och så vidare, har inte stimulerats på samma sätt. Och det verkar ju vara en sak som har satt oss i den här situationen. Så jag tycker det är viktigt att tänka på det här. Att, man kan tycka att Riksbanken har gjort fel som har haft den expansiva penningpolitiken. Så kan man kanske tycka och så kanske några kommer säga här. Då kan man också tänka på varför har de gjort det? Jo, för att den här andra delen inte har funnits med ekonomiska stimulanserna och till exempel konsumenters efterfrågan och sånt. Så det är någonting ni kan bära med er. Nu får politikerna pengar. Ja. Det blir ju väldigt tydligt när det dras så här, men det är ju också flera olika saker som har samverkat naturligtvis och man har haft ögonen på olika bollar under olika tider här. Riksbankens expansiva penningpolitik har ju varit därför att vi inte nådde inflationsmålet som är satt på 2%. Och det är ju ett ganska ett mått som vi alla har satt upp med hela världen, mer eller mindre. Och det är ju därför att för låg är ju inte heller bra. Det är ju därför vi har det. Och sen kan man ju tänka sig att man hade tyckt att det hade kunnat behövas göras andra åtgärder och det kan vi absolut diskutera. Men jag tror att det är väldigt lätt att man tänker att just det, här ser man ju tydligt, det här borde ju någon ha tänkt på. Men det har ju skett, alltså den låga räntan och den låga inflationen vet ju sig också verkligen fast. Och det var ju ingen som kunde förvänta sig att coronakrisen skulle komma sen. Och vad hade vi gjort om vi inte stimulerade ekonomin under corona? Vad hade hänt om, och där kom det ju väldigt mycket det som du efterfrågar faktiskt, pengar från politiken ut i samhället för att vi inte skulle se jättenegativa effekter. Och sen kom kriget. Och det är klart att det här blir en mix som aldrig tidigare historiskt har funnits. Och det kan man säga så här i efterhand, och det erkänner ju Riksbanken också, att när man i efterhand kan man se att man skulle ha gjort det annorlunda. Så att det som jag tror är otroligt viktigt nu är att vi också tar lärdom av och vågar se alla delar och att det faktiskt är ett system som hänger ihop hela tiden. Nej, men det är en jätteviktig poäng det att
att hålla ett stabilt penningvärde är någonting som behövs för samhället, att ekonomin ska fungera. Jag bara tänkte på Joakims argument också där i sammanhanget, att kan det varit så då att Riksbanken har stimulerat under en lång tid på grund av att den ekonomiska politiken inte har tagit sitt ansvar i att föra till en expansiv politik tidigare. Så då har Riksbanken istället tvingats att sänka räntorna och ha minusränta och sånt som kanske inte varit det optimala verktyget, och det har haft en rad bieffekter som att trissa upp tillgångspriserna, leda till finansiell instabilitet och sånt. Saker. Så någon var ju ändå då ansvarig för den här perioden innan, där politiken då har varit så snål, kan man säga, spenderat så lite så att Riksbanken tvingats göra det här. Ja. Får jag innan vi tar det här, Riksbanken som fokus, och kanske man ska bredda samtalet lite igen. Det var länge sedan jag var i universitet och stod i en klassrum och lärde mig ekonomi, det var ungefär 20 år sedan, sen dess har jag ungefär 20 år sedan varit utav bank, på alla sätt i relation till vårt samtal här efter, för jag kommer inte svara på de exakta statistiken eller vissa av de här frågorna, men jag har sett saker och ting konkret när saker och ting har hänt. Så jag var med om finanskraschen på riktigt, första parkett när det skedde, och det som hände där påverkade även Sverige. Så att innan vi börjar fokusera bara på Riksbanken, vi borde ha gjort det, kunna gjort bättre, så kanske man ska sätta det här i en global kontext också. Det är inte bara inflation i Sverige, det är inte bara inflation i Europa, utan det är ett globalt problem som har varit ganska länge. Och något som man fick lära sig i skolan var att, nu får ni korrigera mig, ni som kan detta, kolla på NK, och kausalitet är olika saker. Man tittar då på penningmängden och ställer det mot inflationen, och så ser man att penningmängden, när den ökar, så går inflationen också upp med en viss fördröjning. Och det finns säkert massor med idéer om varför att det finns en kausalitet mellan de två. Men det är ett större sammanhang, det vill säga. Det är inte bara att sätta de här två grejerna på varandra och sen säga att det här är Riksbankens fel, man har tryckt ut för mycket pengar. Det kanske är där vi landar, men jag tycker att man kanske ska fundera på det i ett större perspektiv innan vi går till angrepp mot Riksbanken. Precis vad det är som jag också var inne på. Alltså, att vi skulle vakna upp den 24 februari och att det skulle vara krig i Europa, det tror jag inte många människor hade väntat sig. I Europa, så precis där vi bor. Och det tänker jag att det är ju inte så lätt att planera för sådana saker. Sen kan jag har massa åsikter på vad man kanske kunde ha gjort eller inte gjort och så vidare. Men det satte ju egentligen alla spelregler ur spel. Alltså det är ingenting som gäller längre som var tidigare. För det har vi ju inte någon som helst möjlighet att påverka. Så jag tänker att ja, man hade kunnat gjort på massa olika sätt. Sen hände det en grej. Alltså först pandemin och sen blev det ett krig. Det var ju liksom två saker inom loppet av två år som är ganska stor påverkan på vår ekonomi och den globala ekonomin, som vi inte får glömma. Det händer ju inte bara i Sverige, utan det händer i Europa och det händer i världen. Det måste vi också ha med oss, naturligtvis. Mm. Men om vi tar den här frågan, var det rätt medicin då under coronakrisen att lösa det genom att skapa så här mycket nya pengar? Man funderar på vad som hände för någonting. Problemet var kanske att folk var ju inte ute på gator och torg och konsumerade särskilt mycket. Man då skapade jättemycket nya pengar primärt åt finansmarknaderna, som sen kanske tricklar down lite grann till resten av ekonomin. Ja, då sen ekonomin startar upp igen, så kommer ju folk, då kommer det finnas väldigt mycket potentiell efterfrågan nu. Medan när allt ska dra igång igen då, så är det lite trögheter att starta igång produktionsmaskineriet igen. Då kan man ju kanske förvänta sig att det skulle bli ganska mycket inflation i ett sånt scenario. Stå kriget och så spär på det ytterligare. Ja, men jag tror också att det är viktigt att komma ihåg, vad hade alternativet varit? Alltså om inte regeringen hade gått in med kraftiga stimulanser och sett till så att företag hölls ovanför ytan och inte det blev en konkursvåg. Det hade ju, risken var ju massarbetslöshet och en ekonomi som helt kraschar. Det var ju liksom de två valen man stod inför som politiker där och då. Ska vi liksom se till att använda de ekonomiska muskler som vi ändå har? Eller ska vi riskera att det blir ännu sämre? Och det tror jag, som politiker så kan man liksom inte säga, men vi kollar, det kanske går ändå. Jag tror att vi gjorde fortfarande, även om vi nu ser negativa effekter, vi har den här inflationen. Men jag tror att det fortfarande var rätt att hålla liksom samhället uppe och under armarna. Och sen är det ju också att det orsakar utbudsstörningar som vi inte heller hade räknat med. Och det är ju inte bara heller för coronan, det är ju därför att det visar sig att vi har för dålig hamnkapacitet över hela världen. Det visar sig att ett skepp som hamnar på snedden i Gaza ställer till liksom hela
infrastrukturen i flera månader. Så att vi är ju otroligt känsliga på så väldigt många sätt som också hänger ihop med ekonomin och inflationen. Mm. Ja, men det är ju jättebra poäng. 220 miljarder var ju ungefär vad staten gick med underskott då. Så det kan ju förklara en del av de här 635 miljarderna. Men en väldigt stor del var ju ökad privat skuldsättning och en stor del var ju pengar som initierades på finansmarknaden för köp av aktier, fastigheter och så vidare. Så man kan ju fråga sig om just den delen kanske inte var den mest liksom, lyckade medicinen under coronakrisen, men statliga investeringar generellt med aktiv liksom, finanspolitik så var ju förmodligen sånt. Var det någon annan som? Jag viftade lite. Jag tänkte bara den här liksom historiken då. För vi har skrivit länge och ansett att det här överskottsmålet som staten har haft varit krasst att säga, eller provocerat att det är hål i huvudet. Att staten drar in mer pengar än man gör av med. För ett land behöver ju skulder, för det är vårt penningväsende. Vad då hänt när staten har dragit sig tillbaka och amorterat? Och vi har sån ordning att vi samlat i lagarna. Jo, en konsekvens av det är att den privata skuldsättningen har ökat. På så som bankerna fungerar då, att de lånar ut mot den tryggaste tillgången de kan hitta. Det har varit fastigheter och bostäder i stor del. Och det är så att man har lånat till befintliga saker som inte behöver, som inte kan analyseras ut i efterfrågan på tjänster och varor, utan som istället då driver finansiella investeringar. För ingen vill sitta och ha pengar på kontot, utan man ska köpa aktier. Det är TINA, there is no alternative, som Dagens Industri brukar skriva hela tiden. Och där blir det liksom en förstärkande process. Och om vi pumpar ut mer pengar, fler efterfrågar obligationer, vad händer då? Jo, priserna på obligationer, eller räntorna faller, om du kan emittera mer, och så får du den här Minskys processen liksom, att till slut når vi en punkt där vi får stabilitet, där så här, kassaflödena i den reala ekonomin, som ju ändå är det i slutändan som ska betala det här, de är väldigt små i förhållande till den här tillgångsbubblan. Och när vi får en sån här inflationsimpuls, då börjar helt plötsligt de här betalningarna gå åt andra hållet, och då får vi en störning, och då är riskerna väldigt stora att vi får en finansiell. Jag kan ha tusen åsikter på hur förra regeringens sätt att hantera coronapandemin i hela den delen. Men just det här att vi var tvungna att stödja företag för att människor skulle ha kvar sina jobb, där var vi överens i mångt och mycket. Att det här var vi tvungna att göra, hur skulle det annars gå? Vi kan inte ha en massa arbetslöshet, det hade ju varit något ännu värre. Så att det som Janine ändå var inne på, vad skulle man ha gjort istället just där och då? Det är ju väldigt svårt att svara på. Jag gillar ju inte sådana här playing games. Det är bättre att fokusera på vad gör vi nu då? Hur ska vi lösa det här problemet? Det känns ju mer relevant. Jag tänker, vi har fortfarande 400 000 människor som är arbetslösa. Det är fler än 400 000 människor som är arbetslösa. Väldigt många med utländsk bakgrund. Jag tänker att där måste vi liksom få fler människor i arbete som tjänar pengar, får egen lön och som betalar skatt. Alltså mer fokus på vad ska vi göra nu då? Tänker jag. Ja, men jag tycker professorerna här har lyft att vi har byggt upp ett system som bygger på ökad risk. Det är inbyggt i systemet. Det växer på grund av hjälp av ökad risk hela tiden. Och det vet ju alla att om man ökar risken så skiter det sig någon gång. Och vi kan inte räkna med att det aldrig ska bli krig, aldrig ska bli pandemi, aldrig ska fastna ett fartyg, aldrig ska bli några problem med någonting. Man kan inte ha en ekonomi uppbyggd på det. Och så om vi då frågar vad ska vi göra framöver, då känner jag lite grann på din sida. Titta på orsakerna, de är ju mer komplexa än så. Ett bra exempel jag brukar använda är att vad hände direkt efter att Ryssland gick in i Ukraina, förutom att massa människor och oskyldiga började dö? Jo, det första som hände morgonen efter var att bankerna producerade mer vete än hela världsekonomin. De skapade spekulativa kontrakt på livsmedel som var mer än hälften av jordens handel och vete. Helt utan koppling till reella framtidskontrakt och någonting, utan rent spekulativa. Det driver på inflationen. Det här var förbjudet förr i världen, men det tilläts för att rädda bankerna efter dotcom-bubblan 2001. Ta bort den här typen av spekulativa grejer som driver upp och nedgångar och kriser och krascher. Så att det inte blir värre när någonting händer, att det inte blir ännu värre på grund av att vi tillåter helt orimliga spekulativa instrument.
Och samma sak, det sätt vi skapar pengar genom skuld som du var inne på, det också blir ju väldigt störningskänsligt. Till exempel kan du inte välja någon annan utvecklingsmodell än ständig stimulans, ständig tillväxt. För att annars kollapsar hela systemet. För räntor måste betalas, så hur ska vi göra det om vi inte har tillväxt? Så att om man bygger alla nya pengar som skuld, om man bygger det på den här ständiga expansionen, då kommer det alltid vara störning, kommer alltid vara kollapser. Och de kommer tätare och tätare, har vi ju sett. Så jag skulle förespråka då att vi, precis som vi försäkrar våra hus, försäkrar vår ekonomi från början när vi bygger den. Och ett exempel på, ja, massarbetslöshet. Ja, men vi hade också kunnat göra som Mondragon i norra Spanien. Där 40 000 företagare tillsammans har en medarbetarägd företagsamhet. När kraschen kom i den regionen av Spanien så blev ingen av med jobbet. Fast den ekonomin fullständigt kollapsade. Vad som hände var i och för sig att man fick gå ner i arbetstid, man fick lägre inkomst. Men man kunde hjälpa varandra och folk fick behålla jobbet. Och när ekonomin kom igång igen, var det snabbt startat. Så att jag tycker vi i Sverige har för lite idé på social innovation och ekonomisk förändring som minskar risktag i ekonomin, minskar behovet av ständiga stimulanser, ändrar arbetsmarknadspolitik. Sverige har enligt internationella jämförelser sämst miljöstyrning av företagen. För nästa kris blir ju torka eller klimat. Vi kommer alltid ha kriser. Då kan man inte ha ett system som är byggt på maximal risk, maximal expansion, för planeten är begränsad. Så att jag tycker vi bygger om det för de nya förutsättningarna. På 1800-talet, vi var allihopa fattiga, vi behövde producera mer av allt, det var inte så konstigt, vi ville stimulera allting. Men nu är det planetens gränser, det är ekosystemen och klimatet som sätter gränserna för ekonomin. Då kan vi inte ha ett system som är helt frikopplat från verkligheten och bygger sin egen bubbla. Vi måste föra ihop de här två systemen och det ser jag som utmaning. Mm. Komplexa frågor, väldigt stora. Kommentera några och så vill jag gärna komma tillbaka till din första fråga. Hedge, jag har handlat väldigt mycket derivat en gång i tiden och om någon skulle vara på andra sidan skulle de säga att den här kontakten behövs för att kunna sätta priser och så vidare. När det kommer till pandemins start och vad man kunde göra, det är alltid lätt att fatta beslut med facit i hand såklart. Det var totalt stopp på alla flyg överallt i hela världen. Det har liksom aldrig hänt förut att folk kan inte transportera sig längre. Man ska sitta still och jag själv, när jag gick på trottoaren, tog avstånd från människor. Jag hade gjort det i 42 års tid. Så jag stod på det här planetet. Så det var verkligen out of the ordinary. Det fanns inte någonting att falla tillbaka till. Ja, nu vet vi exakt vad vi ska göra. Så att det var en svår situation. Och sen för att sätta saker i kontext till det du sa, att om pengar går till det som är ganska riskfritt, speciellt från bankernas sida, och det håller jag 100% med om. Men då så ska man kanske backa tillbaka till 90-talet. Där man har gått då från att staten har ägt mycket mer fastigheter till det som ser ut idag där det är privatägare. Så det finns inte så många som kan dela på de här pengarna som måste finnas för fastighetsbranschen. Du har banker, du har fastighetsbolag och du har individer. Och då blir det så att om du har ett totalt, alltså ett ganska stort inflöde av människor till Sverige där de måste bygga mycket nytt, så måste ju någon finansiera det. Och då måste bankerna göra sin del av att finansiera upp de här fastigheter som ska produceras. Men sen är det ju så att fastighetsbranschen har haft en 8% tillväxt de senaste 25 åren i värdeökning, medan den lönerna har ökat ungefär 2,5% som du säger. Och det glappet är ju jättefart. Vi kan ju inte längre ha två olika system, ett lönekronosystem och ett hushålls- eller liksom banksystem. De måste på något sätt föra sig ihop. Ja. Mm. Men jag tycker att både du var inne på något viktigt och också Carl här att vi också har ekonomin helt frikopplad ifrån de planetära gränserna. Och det har vi ju länge sagt att vi måste klimatsäkra det finansiella systemet och också skapat ett klimatpolitiskt råd och ett klimatpolitiskt ramverk just för att man ska också kunna se de här sambanden. Och nu, vi föreslår att vi ska låna till investeringar i omställningen så att vi ska klara klimatmålen, göra vår del av Parisavtalen för att vi också ska inte övertrassera utan få till det här. Men det frigör ju också pengar i ekonomin för att klara den välfärdspuckel som vi ser att vi är inne i just nu. Så det är väl ett förslag som vi har framåt för att man också ska kunna få de här två sakerna med. Att lira bättre ihop. Därför att efter att tära på jordens resurser på det viset vi har idag, då bygger vi också en skuld för framtiden som vi aldrig kommer kunna betala tillbaka. Men det här med krediter till fastighets, det som är lite märkligt då, att vi har haft en enorm bostadsprisuppgång, men nyproduktionen av bostäder relativt behovet har ju varit väldigt låg.
vi producerade mer bostäder på 70-80-talet. Och då säger alla, men det var miljonprogram. Ja, men det var de här som idag kallar miljonprogram, det är liksom bara 30% av den stock vi byggde. Det var alla de här villorna som byggdes. Och där fanns det då statliga incitament. Du hade ett stöd som man då tyckte med 90-talskrisen. Jag tycker att det var för kostsamt. Ja, men det var kostsamt just då under en övergångsperiod. Det var extremt höga realräntor. När Urban Bäckström, liksom, vi hade en inflation som gick mot noll och vi hade en styrränta som låg på 9%. Det var 9% realränta. Och det är klart, det sug musten ur en ekonomi. Och vi var väldigt sena med att anpassa den. Så att hela den här, liksom att vi, en erfarenhet man hade ända från 20-talet, att man inser att bostadsproduktion är ett samhällsansvar. Vi behöver ha rätt incitament. Vi behöver se till så att människor som liksom har ett normala jobb också har råd att skaffa sig en bostad där jobben finns. Men vi har ju liksom helt överlåtit då det till någon slags marknadslösning. Som jag tycker, den har liksom bara vårdat insider. Hela systemet är byggt för insiders. Mm. Så nu. Ja, jag tycker att det är fascinerande med sådana här frågor. Och en bra sak att vi tar upp det här nu på Almedalen, det är ju att de här finansiella frågorna ofta upplevs som så abstrakta och så svåra att liksom diskutera och att föra politik kring, så att vi har liksom släppt dem i mycket politisk diskussion. Och det är klart att vi har byggt ett system också där vi tänker oss att det finns liksom den politiska käbben, och sen bakom det finns det Riksbanken som löser allting i efterhand och sådär. Och det är liksom ingen politisk fråga överhuvudtaget, utan det ska lösas tekniskt, lite bakom så. Och jag tror att de flesta vanliga medborgare också känner så, att det är så svårt att förstå vad inflation är och hur det funkar och sådär. Och då hjälper det till då liksom att bygga politik kring det. Man vinner inga val på att ha en smart politik för det. Men jag tycker det är sorgligt synd, och därför är det bra att vi har det här seminariet. För att det är ju stora politiska frågor egentligen, där hur vi bygger ett system, var de här pengarna får skapas, hur de kommer ut till bankerna, mest till fastigheter som vi har pratat om, vad det skapar för stora risker. Det räknas ju inte ens med inflationen. Alla de pengarna som under alla de här åren egentligen har skapats av kommersiella banker och gått till framförallt fastighetsspekulationer, de har inte räknats med i inflationen, så att säga. Nu när de pengarna behövs för att köpa grejer, då kommer de tillbaka till inflationen. Men det har vi inte mätt tidigare. Så att jag tror att det behövs från alla sidor i politiken att man aktualiserar det här mer. Det tycker jag är det spännande med de här frågorna, att det behövs återpolitiseras. Ja, men det är en jättebra poäng att vi behöver en diskussion om det här, och om att det kanske mer är systemfel än att det är någon särskild individ som vi ska peka ut vars fel det är, som du var inne på. Riksbanken har förmodligen gjort så gott de kunnat inom ramen för de regelverk som funnits. Och finanspolitiken och politiken har ju försökt göra så gott de kan. Men då kanske man behöver se över hur det är hela det här systemet konstruerat egentligen, penningsystemet. Men hur skapas egentligen pengar? Finns det några alternativa sätt här att organisera saker och ting på? Men hade någon... Jag skrattade lite, för du sa inte... Jag trodde aldrig jag skulle behöva ta honom i försvar, men lite grann i Nej, men det var lite så här... Vi får inte glömma heller att hela världsekonomin har faktiskt riggats för att pressa ner inflationen i de globala och rikaste länderna med alla handelsavtal. Det har väl lyckats skiffla ut produktion till låglöneländer som gör att vi producerar
En människa med exakt samma effektivitet som en svensk kan jobba någon annanstans på en femtedel av lönen i någon slags ojämlikt utbyte. Men när det väl byter transaktionen, då känns det alltid som rättvist. För en dollar mot en dollars kontrakt, det är vi överens och då är det rättvist. Men det, så att det får vi inte heller glömma. Inflationen har ju syntetiskt hållit ner med för outsourcade saker till låga löner. Och den trenden, jag tror att vi kommer se lite grann den ökande inflationstryck generellt, för det kommer bli slut på länder som är med låga löner. Så där tror jag det finns en underliggande återgång till normala inflationsnivåer. Det tycker jag inte vi har pratat om i debatten överhuvudtaget. Så vi har levt liksom på andras liv, andras timmar, som har erbjudit oss nästan gratis. Så det tror jag vi har haft en syntetisk låg inflation och så har man försökt pressa upp den med metoder som inte... Och en del i det också. Jag driver en podd som heter Systemskiftet och en engelsk podd som är System Shift på Spotify, System Shift. Och en av mina intervjuade där, det är Jayati Ghosh. Och hon är rådgivare och FNs generalsekreterare. Hon styr feministisk ekonomi i Indien. Och hon har visat på ett väldigt bra sätt hur den globala kvinnliga underklassen används som buffert vid alla störningar i ekonomin. Så den orättvisan får vi inte heller glömma, att när vi försöker hantera kriser så är det fattigare kvinnor i den globala sidan, framförallt Asien idag, Indien och Kina, som tar smällen. Yngre kvinnor där, det är de som är hela den globala ekonomins produktionsbuffert. De är in och ut. Och det får vi inte glömma heller. Så har vi ett bredare perspektiv så måste vi se de här riskerna när vi försöker hitta lösningar här. Någon mer som har sista kommentarer innan vi byter ämne? Jag kan hålla med om den frågan, men jag tänker hur man... Jag representerar Ordnav på Svensk Fast och den ena är fastighetsförmedling, köpa och sälja bostäder, den andra är lånen. Så vi ser ju det här som du är inne på, att det har blivit så otroligt svårt för första gången att köpa och komma in på marknaden. Det är verkligen ett innerlag och ett utelag. Är man inte inne i bostadsmarknaden eller ledande och kan göra den här bostadskarriären, så är det otroligt svårt att komma in i marknaden. Vi har 8% som sagt tillväxt hela tiden i värdet, så den reallöneökningen som man har räcker inte till för att komma in i marknaden. Och det finns och tillbaka till en fråga som du lyfte upp lite som snabbast. Den socioekonomiska frågan är ju gigantisk i den här ekvationen. För att om du inte har människor då som kommer hit som har kanske det stödet som vi andra tar för givet, att vi har några föräldrar som har 250 000 kronor för att köpa en bostad. Det finns inte hos de här personerna som ska in för första gången. Och du kan heller inte tjäna ihop dina pengar för att göra den här första kontantinsatsen för att skapa den, för att kunna köpa din första bostad. Och då handlar du efter x antal år och x antal år av 1,08 upphöjt i antal år. Det är ganska mycket pengar. Så man tappar på en bostad som kostar 2 miljoner kronor, så tappar du 160 000 kronor per år. Det är inte så enkelt att spara ihop 15 000 kronor efter skatt per år. Så att det där finns det också en jättekomplex, eller det är jättesvårighet att man inte kommer in på bostadsmarknaden. Problemet är att priserna i Stockholm ökat mer än ett hushålls hela löner. Så det är insats om du sparar 100% av lönen så är det ändå inte hinner. Ja, nej, det är en absurd situation på många sätt. Jag tänkte bara att vi ska hoppa fram till Riksbankens brakförluster. Jag flyttar mig så ni får möjlighet bara att se lite tidningsrubriker här. Det skrevs en hel del av tidningen om det här innan det räknades fram vad det faktiskt blev. Man satt chansar på att det skulle kunna bli 65 miljarder, kanske 70 miljarder. Sen så kom ju smällen här, ja, 80,7 miljarder var Riksbankens minusresultat som man gjorde. Och det är ju ganska så mycket pengar, ungefär 8 000 kronor per invånare som Riksbanken gått back med. Jag tänkte bara visa de här citaten. Kan en centralbank få slut på pengar? Vi kollar lite på vad de har sagt på centralbanken. Så Christine Lagarde, hon har ju sagt att, som var ordförande för Europeiska centralbanken, hon har ju sagt att Europeiska centralbanken kan varken gå i konkurs eller få slut på pengar. Alan Greenspan, som var tidigare ordförande för USAs centralbank, kan säga att USA kan betala alla sina skulder för vi kan alltid skapa pengar för att göra det. Så sannolikheten att vi går i konkurs är noll. Ben Bernanke, som fick Nobelpris i ekonomi eller ekonomipriset i minne, ordförande för USAs centralbank, säger att det är inte skattepengar. Jag använder helt enkelt datorn för att skriva upp beloppet på konto. För riksdagens finansutskott har ju också sagt att Riksbanken kan aldrig gå konkurs och kan alltid tillhandahålla pengar. Jag tänker bara så för vanliga medborgare som inte är jätteinsatta i de här sakerna. Alltså hur motiverar ni för medborgare och företag att de ska komma och behöva betala in nu då uppåt nästan 80 miljarder till Riksbanken. Extra skatt den här som ska gå till Riksbanken. När centralbankerna själva då
tidigare sagt att ja, men vi kan inte gå konkurs, vi behöver inga skattepengar. Liksom, vad säger man som politiker i den här frågan när medborgarna, ja, och medborgarna undrar? Jag tänkte börja fråga er politiker om detta. Är det någon av er som vill inleda? Nej, men det är ju såklart väldigt bekymmersamt och något, ett läge som vi hade hoppats att vi inte skulle behöva befinna oss i. Vi har precis från finansutskottet fått den här siffran, men inte börjat helt enkelt hantera och titta på. Partierna har inte tagit fram några förslag på hur den ska hanteras eller hur vi ska handskas med det framåt. Så att, det är ett arbete som kommer inledas till hösten och som vi helt enkelt får återkomma till. Så tråkigt. Politiker svarade på det. Vad säger du då? Men jag tänker ett medskick där utöver det som Karin ändå säger är att jag kommer från en kommun som heter Haninge som på 90-talet övergått. Där har vi lärt oss att man inte ska ta någonting för givet helt enkelt med tanke på mångmiljonprogramsområden och liknande. Kommunen höll faktiskt på att gå i konkurs om en kommun hade kunnat gå i konkurs. Nu fick man hjälp i alla fall. Jag vill ändå göra medskicket här att vi ska vara ytterst varsamma i sådana här frågor och inte kanske slänga oss med att ingenting kan hända, det är inte något som är på kurs, utan här behöver man vara lite, lite varsam. Men hur ska vi förstå det här då när alla de här tidiga centralbankscheferna och till och med finansutskottet tidigare har sagt så här att de kan inte gå konkurs, de behöver inga pengar, det är inte skattepengar det här liksom, det går ju att... Hur ska vi förstå det här? Har ni något att säga om det? Nej, men det är väl egentligen så att de får stå för sina egna uttalanden, men det som också är viktigt för en centralbank är ju att det finns ett förtroende för den. Det är ju en del av hela systemet också faktiskt. Så att om man tappar förtroendet för att centralbanken faktiskt kan fortsätta att fungera och lösa saker, då är vi ju illa ute också i ekonomin. Då kan det ju liksom hända en massa saker som vi verkligen inte vill heller. Sen ska man ju inte vara övermodig. Jag tycker att Sandras kommentarer var väldigt bra, för att det är ju någonting som vi behöver skicka med alltid för alla att titta på. Ja. Men det är klart, 8 miljarder, det låter ju och är väldigt mycket pengar, men staten gick med, vad var det, 180 miljarder. Så att det är ju liksom inte så att vi kommer befinna oss på fattigdomens brant. Nej. Vi behöver ju egentligen också som stat låna upp mer. Vi håller alltså på att få för låg statsskuld i förhållande till vårt eget finanspolitiska ramverk. Så att man måste alltid sätta saker också i perspektiv, även om det här är jättemycket pengar och det hade ju varit... Men det är inte så att vi kommer behöva dra in... Nej, men det jag tänker är ju bara lite då, varför så vi ska betala in de här 80 miljarderna för att det är lite mer förtroende för Riksbanken. Jag vet inte riktigt. Nej, nu frågade du om uttalandena. Ja, jag har inte sagt något annat, utan det var deras uttalanden du frågade om. Mm. Det var det jag svarade på. Ja, okay. Ja, det är ju så att pengar fungerar på ett sätt som de flesta då inte riktigt har koll på. Och därför så låter det ju så konstigt. För att vi tänker ju på en hushållsekonomi, då tänker vi när jag får slut på pengar, då kan jag inte köpa något mer. Och det finns ett tak där. Så är det ju inte med de gemensamma pengarna som vi har. Det är ju någonting som vi har skapat tillsammans. Där vi kan justera hur mycket vi har eller hur lite vi har tillsammans. Det är inget konstigt än så. Så att vår gemensamma, så att säga, de pengar som vi har tillsammans, de kan inte ta slut i den bemärkelsen. Men det är klart att har vi en viss mängd pengar och Riksbanken tvingas trycka mer och mer för att så här, då blir den svenska valutan väldigt värdelös jämfört med andra valutor och så här, och vi får andra sorters problem. Men det tar inte slut på något sätt. Men den intressanta frågan är den här. Det finns två delar kan man säga av penningsystemet. Den ena är Riksbankens roll och den andra är de kommersiella bankernas roll. Va? Och det som sker när penningmängden ökar eller minskar på ett orimligt sätt. Inflationen, så är det ju så att vi har för mycket pengar. Då kan bara Riksbanken styra detta indirekt genom att höja räntan. Va? Ni är med på vad det är för någonting. Riksbanken kan inte säga så här, men då tar vi mindre pengar då och tar tillbaka pengarna. Utan
pengarna skapas eller minskar ju i takt med kommersiella bankernas ut- och inlåning. Så det enda Riksbanken fast gör... det går ju att ändra på om man vill. Det går att ändra på, precis. Om vi har en systemkritisk politisk diskussion. Ja, så det skulle jag gärna. Nej. Jag försöker undervisa lite om dagens system. Och därför så är det enda sättet indirekt. Om man inte förändrar systemet så är det enda sättet som Riksbanken kan förändra penningmängden på är på det här indirekta sättet att öka räntan på den lilla del av penningmängden som banken har inlånade till Riksbanken. Och då blir det ju så lite perverst, lite konstig situation att när de ökar den för att de vill att bankerna ska låna ut mindre pengar så får bankerna mer ränta på sina pengar hos Riksbanken. Så bankerna får pengar kan man säga för att de har gjort fel. Sen på varför vi ska ha en system där det ingen har perverst finanssystem. Nej, jag tänkte bara haka i det du sa nu, för det här kan man behöva liksom illustrera bara en liten extra vända. Hur uppstod den här monsterförlusten egentligen? Vad var det som ledde fram till det hela? Ja, så Riksbanken har ju då under corona köpt upp tillgångar för ungefär 700 miljarder. Och det är ju primärt säkerställda obligationer från bankerna, det är med lite företagsobligationer, lite statsobligationer och lite allt möjligt. Och hur går det till då? Ja, men då är det ju så att, säg att det här är ett bolag av något slag som sitter på lite värdepapper här. Och så försöker Riksbanken köpa de här, 1 miljon i värdepapper här av den här personen. Hur går det till nu? Ja, det här företaget har ju inget konto hos Riksbanken, så det är omöjligt för Riksbanken att betala genom att sätta in pengar direkt på personens konto. Det är ju bara en liten klick utvalda storbanker som har konton hos Riksbanken. Så då måste Riksbanken gå omvägen här via till exempel Swedbank nu för att kunna köpa det här. Så då skapar Riksbanken nu då 1 miljon i Riksbankreserver på säg Swedbanks konto i Riksbanken. Och nu hjälper Swedbank till här, då kan de i sin tur nu skapa 1 miljon i affärsbankspengar på det här företagets konto och sen så kan Riksbanken få de här värdepapperna. Så det här är bara en illustration på en balansräkning så kanske det blir lite tydligare. Så det som händer här är alltså att affärsbankerna har nu fått 1 miljon i riksbankseffekt som en ren bieffekt av en transaktion som Riksbanken försöker göra med en helt annan aktör i ekonomin. Och de här pengarna, precis som du sa nu, så får ju nu bankerna ränta nu när räntan skruvas upp på det här. Så blir det mer och mer ränteeffekter. Och då kan man ju kolla lite konkreta siffror på det här då. Så jag skulle säga att den här stora förlusten var liksom två delkomponenter. Så liksom delkomponent ett att man då köpt värdepapper på marknaden och sen har man värdet på dem fallit. Och då blir man ju av med tillgången. Och den andra komponenten det är att med nuvarande ränta då betalar man ungefär 40 miljarder per år till bankerna i sparränta på deras likviditetsöverskott. Så de har ju alltså ett överskott på 1118 miljarder som ligger på bankernas konto hos Riksbanken som de nu får massa ränteintäkter på. Man kan ju tycka att det räcker inte med att bankerna får ränteintäkter på alla lån som de har. Lånar ju ut massa pengar så får de tjäna ränteintäkter på det. Då får de dessutom massa ränteintäkter på de här pengarna som de bara fått som en pass, liksom som en ren bieffekt av de här transaktionerna som Riksbanken gjort när de köpt grejer. Så det kan bara vara intressant för dem. Så vi befinner oss liksom i en situation här då där medborgare och företag de tvingas dra åt svångremmen här, det blir tuffare för oss. Så har vi storföretag som har deras tillgångar köpts upp av Riksbanken, så de har räddats från förlusterna. Förlusterna realiseras liksom hos Riksbanken när tillgångspriserna minskar. Och där storbankerna gödslas med massa gratispengar som nu ytterst får betalas genom att vi ska ta in extra skattepengar nu för att täcka den här förlusten. Så den här situationen kan ju tyckas lite makabel. Jag kan bara flika in. Räntan på de här värdepapperna man har, den är ungefär 1%. Så det är ungefär, det är kanske runt de andra tillgångar. Så man får in, man har intäkter på 10 miljarder och en utgiftsräntor på 40. Så det är liksom 30 miljarder i negativ ränta. Det fanns ju en bank, en film om en bank på 30-talet som hette, det var en dansk förlag, den hette Ebberöds Bank. Det är lite samma mekanism, för Riksbanken, bara för att skjuta in här, den ska ju vara finansiellt oberoende för att kunna bedriva en självständig penningpolitik. Och för att vara det så måste den ha en egen intjäning.
den måste kunna täcka sina egna kostnader löpande utan att liksom, för, som det funkar nu så pumpar de bara upp skulderna, men de har inga matchande tillgångar som liksom har de här skulderna, och det eroderar ju i sin tur då förtroendet för hela betalningssystemet. Då liksom är det ju lite, börjar nagga lite i Weimar-strategin. Å andra sidan kan man tänka sig, varför har vi detta systemet? Varför fungerar det så här? Ja, jag skulle säga att det är en delikat balansgång mellan stat och marknad som inte är lätt att se exakt hur man ska göra det bättre. För vi tycker nog inte, de flesta, jag tänker så här, vi forskare brukar tänka på vad tycker gemene man, så här, vad är intuitionen? Då tänker vi inte att staten ska bestämma om vi ska få lån eller inte, om företagen ska få lån eller inte. Men då tänker vi, det måste liksom affärsbanker göra på kommersiell basis. Om det finns goda chanser att köra pengar så kommer banken ge lån. Och det är ett rimligt sätt. Där ska marknaden styra, tänker vi. Men sen så finns det den här liksom systemsidan på andra då, att om bankerna har gjort det för mycket så hamnar vi i en riskfylld situation. Så det måste finnas någon typ av översyn, någon typ av statlig del i det hela. Eller att bankerna köper loss pengar från riskbanken från början. Så vi drivs liksom mellan de där två. Och där jag tror kanske att Carl och vissa andra vill gå mer åt den här statliga sidan och betona på de här systemriskerna. Och det finns ju rim och reson att prata om det. Men sen finns det också den där marknadssidan då, att vi vill ha det där flexibla systemet. Sen finns det de då som jag som har båda. Men att om bankerna vill ha sin marknad så får de först köpa loss pengarna från Riksbanken. Det är våra pengar, det är vi som har byggt upp förtroende för att varför ska de piratkopiera som de gör idag? Vad jag vet så är det ingen som föreslagit i debatten att centralbanken ska börja låna ut pengar till banken så direkt. Jag har aldrig hört stött på den positionen riktigt. Men jag tänkte bara fråga så här, om man nu är missnöjd med det här systemet lite, vad ska man vända sig som medborgare eller vad ska man, vem ska man rösta på? Finns det några som har några idéer om någon sorts lite förändringar av det här systemet? Det verkar ju inte riktigt optimalt konstruerat när man tittar på det så här. Det känns ju väldigt konstigt ganska mycket. Har ni, ja. Nej, men jag tänker alltid så här när man ställer... Ja, men precis, jag vill säga allt. Nej, men så här. Många kanske drar sig för att faktiskt kontakta oss politiker. Vi är ju ändå folkvalda. Vi är valda av er som sitter här inne. Hoppas jag alla var och rösta. Och då ska man ju höra av sig till en politiker. Det kan ju vara på lokal nivå eller på riksdagsnivå. Men vi ska ju vara tillgängliga hela tiden. Och är det så att man har idéer och förbättringsförslag. Så dels är det saker som man kan göra i partier. Vi ska säga kommittémotioner in i sina utskott. Men vi har också den allmänna motionstiden under hösten. Där vi kan lägga egna förslag. Så skapar man en dialog mellan medborgarna och oss politiker på ett ännu bättre sätt än vad det faktiskt är idag, så tror jag att man kan komma fram till bra lösningar oavsett vad det är för fråga. Mm. Ja. Och jag vill också göra det från min podd, Hästpartiets podd. Har du någon tanke att dela ut? Nej, men det är väl så att det finns inget parti som hårt driver en fråga om en total systemförändring. Men utan snarare att vi vill titta på hur man kan komma åt det här, att vi skruvar på det. Vi tog ju fram en helt ny riksbankslag nu alldeles nyligen till exempel, där vi också vägde det här. Ska vi bara ge dem det här ena uppdraget att se till att hålla inflationen, eller ska vi också ge dem ett dubbelt uppdrag och också titta på hur det påverkar samhället lite mera? Och där efter många diskussioner så landade vi ju ner i att, ska vi säga, lyfta upp andra samhällsfrågor, men att det fortfarande är inflationen som ligger högst. Men så att det är ju diskussioner och kunskap på hur man kan liksom göra ett system bättre är ju hela tiden efterfrågat. Jag ska bara hoppa tillbaka till det du sa också, Joakim, med balansen mellan marknaden och staten och lite hur vi vill ha den balansen. Det är ju ytterst en principfråga som är väldigt, väldigt viktig där. Och ett förslag som är på gång är ju Riksbankens e-kronaprojekt som de håller på med just nu. Det skulle ju kunna vara ett sätt för staten att introducera ett nytt betalningsmedel som kan användas oberoende av affärsbank. Så det blir möjligt att låta affärsbankerna gå konkurs utan att äventyra hela förmågan att kunna göra betalningar i samhället. Det skulle ju kunna göra det möjligt att få till
få till en sund arbetsdelning då, där staten tillhandahåller pengar som central infrastruktur och banker som privata företag sysslar med inlåning och utlåning av de här pengarna. Det kunde ju vara ett sätt, för det verkar som att just nu har vi kastat ihop det privata och det offentliga på ett sätt som blir väldigt dysfunktionellt, där man räddar bankerna när de får problem eller när det stora risker. Så man subventionerar privata vinster och man socialiserar förlusterna när det blir problem. Det skulle ju kunna vara någonting att fundera vidare på. Hur kan man designa då e-kronan för att få till en sund och bra arbetsdelning mellan det offentliga och det privata? Jag pekar på klockan. Ja, just det. Klockan går fram oss. Jag behöver också. Vi blir inte mer. Kunde de få politikerna kommentera e-kronan? Det kan vi absolut, helt snabbt. Vi tycker att e-kronan är väldigt intressant. Vi ser att i takt med att man använder allt mindre kontanter så behöver ju Riksbanken ha en annan form av pengar som de också ansvarar för, annars så blir det ju obsolet och svårt. Vi är ju inte ensamma om det, Riksbanken är ju inte ensam. Det tas fram med förslag på e-kronor i många länder. Så att det här är ju en utveckling som vi kommer att se. Debatten kommer ju sen handla om hur vi ska reglera den, vad den ska kunna användas till och hur den ska liksom kunna tjänas på bästa sätt. Det är vårat syn på det just nu. Ja, jag vet faktiskt inte riktigt. Jag tänker generellt så är det ju viktigt att man är med i innovation och nya saker som kommer. Men det finns någon generell ståndpunkt kring e-kronan i Moderaterna, jag vet inte faktiskt. Det är en diskussion som vi får ha med framöver då. Precis. Stort tack för att ni kom.